Ja, två författare som också har något annat gemensamt. Nämligen Dels att de gillar varandra och att de är intresserade av jakt. Och Jag som då inte är en jägare... Mikael, men vi ska prata om din bok Koka björn alldeles strax. Men jag som inte är jägare... Jag tänker att det du sa fastnade jag så mycket för. Och det har du, Leif, också pratat om. De här mellanrummen. För Det är inte bara när man skjuter och lägger ner ett djur utan det är de här andra, många timmarna som du bland annat hade med din pappa. vet jag. Ja, jo. Nej, det är ju... Själva skottet är så kort och jakten består egentligen av väntan och samvaro. Och jag minns speciellt... Min far är borta nu, men mot slutet av hans liv så var ju ute i och så minns jag speciellt en gång när vi hade ståndskall, en hund som skällde ett par hundra meter bort. Och han vi var på drev, och då, ska man alltså, då reagerade han direkt med att han ställde sig omedelbart stilla. Det var ingen kommunikation. Han sa inte stilla, ska också ställa mig stilla. Då, 30 meter bort. Och så stod vi där och väntade i total tystnad, sida vid sida i 20-30 minuter, 30 minuter innan älgarna faktiskt kom rakt på oss. En ko med två kalvar. Och de där, där stunderna med min far, ordlös... De minns jag än idag med stor kärlek och värme. Mm. Hur gammal var du? Ja, det var kanske för 10-12 år sedan. Ja, Det ungefär. är nu vuxen vuxen ålder. Ja, som det du var, när, mm. när han var på ålderns höst. Mm. Och det där, eh, alltså jag har ju tagit jägarexamen, som man ska göra nu för tiden men eh, han, hade också, han var ju en av de gamla stammen stammen. Då lärde du ut jakten till till exempel din son, inte genom att prata så mycket utan genom att göra. Mm. Så När vi drev höll en, en, han alltid bössan i handen. Jag tänkte det är ju jäkla jobbigt. Varför har du inte den på axeln? tills det blir helt läge? Och så fattade jag att då hinner man ju inte. Mm. Ja, då har inte en chans att skjuta. för för mm. det går för fort va? Känner ja. du igen den där, ja, det där väntan? Det första jag gör är att du tar bort lämmen på bössan. Annars hinner du inte med, va? om det händer något. nåt oväntat. Men jag tänkte på det där med att, väntan för att jag är väntan för jag är lite statistiskt intresserad. <laughs> <laughs> Och Då gjorde jag några överslag här för ja, det var något år sedan. Jag har jagat i mitt liv ungefär 5000 dagar. Det är ganska mycket. Det, ja. det är närmare 15 år, va? hela år. Och då jag jag måste ha smitit från jobbet <laughs> åtskilliga gånger. Men hur, hur, hur lång tid har jag ägnat åt att trycka av? Jag kanske ett par minuter av de där, mm. där femtusen dagarna. dagarna. Det säger jag allt som behöver sägas om vad du håller på med. Vad, vad betyder de där tystnad? Ja, Det är ju väntan, och... va. Ja, ja. Vad... Ja, men det, det, Då har du verkligen möjlighet att, att rannsaka dig själv och tänka de här existentiella tankarna. Mm. Och så plötsligt händer något mm. som gör att situationen ändras hundra procent. Och då... Då kan du inte ha bössan i en rem. Det kan vara lite motsatt också. Ibland, I höstas var jag med om ett pass på ett hygge. och Så kommer det ut en älg för långt bort, så att jag avvaktar. Och den, den går, och vet inte att jag är där. har ingen aning om det. och Så äter den och den pissar och så lägger den sig och sover en timme mm. <laughs> utom skotthåll. Mm. Och, och, och Jag hinner tänka otaliga tankar. Jag står i tornet och ser på en älg som sover i en timme. Fantastiskt! Och hela tiden är man totalt i nuet. Alltså. Uh -huh. Det där med, med match och döda, och det, det ingår visserligen, men det är inte, jakt är inte enbart... Och det är mycket Att vara tillsammans med människor där man är helt tyst, det är inte så vanligt heller i vårt vanliga liv. Precis. Det hela tiden. Ja, vi hade en, bara det att när du lämnar bilen, alltså ska gå ut på jakten då, då kan du se skillnad på en erfaren jägare en oerfaren, smäller i en bildörren va? Och, och, en, och en erfaren stänger dörren med ett litet klack bara där har du liksom en grej. För att behålla tystnaden? eller ja, för att men inte älg, störa? Älgen han. hör ju det. De ja, hör ju, ja, de kan, du ska det är den på... som är, kan jaga bort ja, den, visst, ljud direkt. Visst. Vad, vad har du att säga om eh, Mikaels böcker, Leif? Nej, jag... du har, ni har blinkat lite åt varandra i era böcker. Ja, ja... Nej, men det är, ju, om det är no, bra berättelser och sen finns det ju en humor i dem. Mm. Det är samma skäl som gör att jag gillar Torgny Lindgren. Mm. Det, det, det är väldigt bra läsning. Det, det är så, det eller riktigt bra, för det händer ju... Då får du till och med för att du själv blir bättre av att läsa dem. Det är en ganska enkel väg att ta. då. Så nej, de, de gillar jag i nu har du inte läst Koka björn, som vi ska prata om strax, men det är, är det inte lite ovanligt att du skriver en mordgåta? Jag har gjort det en gång förut. Ja. Och det var, vi har något annat gemensamt. Min far var nämligen polis uppe i Pajala. Ja. Också så polisarbetet delar vi en viss insikt i. Även om det inte var några dramatiska mordfall där uppe utan det var väl i första hand hembränning och tjuvjakt som han var ute. Han tog snöskotern och skulle ut på jaktbevakning. Då. Det var dagar i vildmarken. Mm. Försöka hitta de där som sköt tjädrar på, på grusvägar vid olovligt. Och så där. Mm. Eh, han brann verkligen för naturen och mm. naturupplevelsen. Men har ni inte använt varandra lite i era böcker? Ja, vi har blinkat åt varandra. <laughs> blinkat du <hur> då? <laughs> Nej, men jag I Mannen som dog som en så, så skrev jag om en av poliserna att han längtade efter kvällen när han skulle ta en bok av och läsa av Leif G.W. Persson, den enda kriminalförfattaren som begrep sig på polisarbete i Sverige. Vilket jag tror faktiskt stämmer ganska mycket. Ja, det jag på. Allt annat vore konstigt. Ja. Det är ju, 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 ju det jag jobbar med hela livet. Ja. Mm. Det är ju lite underligt. Nu har du inte läst som sagt, men det skulle vara spännande. Nej, jag ska gå och köpa. Jag, jag vet, jag ska göra det. Du ska ja. men få det är spännande, den. Ska för ska vi har ju det. Få nej, nej, jag vill köpa. Ja, ja, ja. Det är en poäng ja. ja, ja. Jag är jättesvårt att det som ringer förlag och säger kan du skicka och så vidare. Ja. Nej, det, det, då skulle vi alla svälta igen. Ja. Nej, jag ska se till att köpa. För Jag tänker att det du precis har pratat om är det här viktiga polisarbetet. Nu ska man inte spoila din bok här men, men det är en helt annan person än polisen som är väldigt skicklig. Så mycket kan man säga, va? Ja, jo. ...på att hitta bevismaterial. Ja, just det. Som har verkligen en begåvning för det, nämligen ja. prosten. Prosten, och jag har förebilden Lars Levi stadius av mm. alla som startar väckelsen uppe i Pajala. Jag gör, jag gör honom till en kriminaltekniker. <laughs> alltså. Han är otrolig på det där, hur han <laughs> tänker. Ja. För det, det är lite grann det det handlar om, att tänka rätt. Är det inte så? Ja, det, det är faktiskt det faktiskt. Dels ska du notera allt som finns där, och som pekar åt olika håll. eller åt samma håll. Men sen ska du också ägna en tanke åt sånt som inte finns där. Mm. Och, och då blir det plötsligt en annan svårighetsgrad. Men det kan ju vara avgörande om de har tagit med sig någonting, exempelvis som ett led i brottet. Mm. Jag tänker att det är en särskild begåvning att alla springer åt ett håll och letar efter det självklara. Det ser man i media också. väldigt mycket. Och så finns det någon som stannar upp och tänker helt eget. Och Det är lite grann som den här prosten gör i din ja. bok. Ja, just det. Och, och Det sker ju dessutom i mitten på 1800-talet, så att jag skojar lite grann med att han kommer på att fingertopparna har olika mönster som man kan jämföra med. Ja, med den tiden. Det var precis det, det började då och han ju på då fingeravtrycksmetodiken då, vilket inte godkänns i rätten så småningom, men det är, det är senare historia. Nej, men jag ju lite grann. Jag precis som många kriminalboksläsare har ju hängt med i dna-teknik och allt möjligt. alla nya spår mm. som man kan få. Och det är ju roligt också, men om man, om man tar bort allt det tekniska vad, vad gjorde man före? Mm. Och det, det är spännande att fundera över. Mm. Man pratar med folk med. Man pratar med ja, folk? Ja, Men det är fortfarande det det är förhör. Och Det kan man ju göra på så många olika sätt. Ja, det verkligen. Det. Där, kan man, där kan verkligen ens brister komma till fullt uttryck och motsatsen ens mm. förtjänst. Jag ja. tänker också på när man läser polisförhör vad intressant hur olika de kan gå till. Oj, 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 oj. för att En del är väldigt öppna, tydliga frågor och andra är... Märker man att det finns någon ledande... Det är ett problem att ställa frågor. Va? Anta nu att du sitter med rätt person. Mm. Den här som vet hur det går till. Va? Men det vet ju inte du. säkert kan det inte vara. Men varje gång du ställer en fråga så avslöjar du någonting om dig själv. Va? Mm. För han har ju det totala kunskapsläget så att han kan ana sig till vad du inte vet. Va? Mm. Och, och, så vart, kan... du och ja, vart du är på fel väg. Ja, och, och han va? kan anpassa sig till mm. det. Mm. Men, men, men Jag tror ju på det där med rak kommunikation. Va? Mm. Att man ska lägga fast det och säga så här, nu, nu är det så här, och att det här vet vi med säkerhet, så där spelar det ingen roll vad du säger. Och vill du fortsätta och underminera din trovärdighet genom att hitta på nya förklaringar till det här, då varsågod, ingen är gladare än jag. Då brukar man kunna flytta fram den här frontlinjen. Mm. Mm. Jag har faktiskt läst en dagboksanteckning av min far. Mm. Och han beskriver ett förhör han gjorde. Och han var... Han menade att han själv var duktig på att förhöra. Och så hade de en ny polisaspirant i Pajala polisstation. Och de, hans enda ord var att håll tyst, säg ingenting. Och när de hade förhört den uh, misstänkte i ett antal timmar då, då, då kom den här nya och, och började skrika och, och försöka pressa ur. Eh, nu! Ungefär. Och var på farsan skrev lakoniskt. Han förstörde hela dagens jobb. Alltså. För Han insåg ju att det, var, det fanns andra sätt att få fram kunskap. Och, och så så att, det är mycket psykologi, har jag förstått. också. Ja hörni, Vi kommer att träffas mer, det är väldigt roligt eftersom du har kommit till TV4-huset nu. Kommer med på olika sätt. Nästa vecka får man se dina brott, så många av dem är lösta. Gemis mord. Heter serien. På tisdag börjar Vi ska prata mer om din eh, bok. Jag vill att du läser alldeles strax, för det är ett otroligt häftigt, mustigt språk av den som för första gången smakar sprit i sitt liv. Ja, ja. Eh, jag har aldrig lekt liten. <laughs> Och Boken handlar ju dessutom om en björn. Och vi har eh, faktiskt en björn här med oss i studion också för att du skulle komma hit, Mikael <laughs>